En skogsbrand har brutit ut i Torslanda i Göteborg. Enligt räddningstjänsten så ska den ha startats av ett blixtnedslag och den rapporteras alltså brinna med öppna lågor. Det brinner alltså på ett berg i Ljuvik i Torslanda på Hisingen i Göteborg. 6 enheter är på plats från räddningstjänsten för att bekämpa den här branden. Men räddningstjänsten uppger att branden nu faktiskt är inringad, men enligt prognosen så kommer den vara på plats ett antal timmar framöver och vattna så att den inte blossar upp igen.